Det här är en film om Uppsalas vatten. Vilket vatten har vi kring oss i stad och land? Vi kommer prata om fyra olika begrepp. Nederbörd, grundvatten, dagvatten och ytvatten. Som du säkert vet är vatten jätteviktigt. Till och med livsviktigt. Utan rent vatten kan vi människor inte överleva. Så vi måste ta hand om vårt vatten och vara glada över det fantastiska vatten vi har här omkring oss. Genom vattnets kretslopp så faller snö, regn och liknande ner på vår jord och hamnar på marken. Allt vatten som faller ifrån himlen kallas nederbörd. Testa att säga det. Nederbörd. Här i Uppsala har vi tur. Vi bor på en ås som samlar och renar allt det vattnet som faller. Det rena fina vattnet under marken kallas grundvatten. Det är grundvatten som blir till ditt dricksvatten. Det är det du får i kranen hemma. I staden är det fullt av hårda ytor, som asfalt. Då kan grundvatten inte bildas här. Vattnet har ingenstans ta vägen och då måste vi leda bort det. Det gör vi genom gallerbrunnar och rör under marken. Det här vattnet kallas för dagvatten. Alltså nederbörd som åkt ner i gallerbrunnarna i staden. Har du en gallerbrunn på din gata? Om du har en gallerbrunn nära dig så kan det vara bra att veta att i de här brunnarna vill vi endast ha dagvatten. Skräp, snus, tuggummi och cigaretter. Nej, de ska bara ner i papperskorgen. Dagvatten åker inte till reningsverket. Men det värsta skräpet och smutsen kan vi få bort genom dagvattendammar. Här får stort skräp och smuts sjunka till botten. Och växter kan hjälpa till att rena vattnet innan det åker vidare. Det vi inte får bort med dagvattendammarna åker ut i ditt närmsta vattendrag. Kanske är det en å, en sjö eller en bäck. I Uppsala åker det ut i Fyrisån. Fyrisån är en vattenmassa som ligger på ytan. Till skillnad från exempelvis grundvattnet. Vatten som ligger på ytan kallas ytvatten. Fyrisån är ytvatten, precis som andra åar, sjöar, bäckar och hav. Dags att repetera. Nederbörd. Grundvatten. Dagvatten. Ytvatten. Här kan du som lärare pausa filmen för att ge eleverna tid att repetera. Lycka till! Och vill du lära dig mer, gå in på uppsalavatten.se.